På långfredagen besjunger vi i Jesu blod. På ett krucifix hänger mannen för ständig beundran, han som dog och blev martyr i en icke blodig kamp mot romersk imperialism. Jesu blod blev en symbol och formade Europas kultur. Men vad blev det av hans lära? Den insattes i myter om under och Guds frukt, och den tryckte ned upprorstankar. Jesus, Jesus.